Folket, Joel här. Nu tänkte jag bara tala om i den här videon att idag är det 2 månader kvar tills Liseberg öppnar. Tills det är sommarpremiär. Den 28 april är det sommarpremiär på Liseberg för sommarsäsongen 2018. Så idag är det bara 2 månader kvar. Så det är spännande. Man är ju taggad för premiären. Man ser ju verkligen fram emot detta. Ja, det var bara det jag vill säga i den här videon. Ha det bra. Ha det så bra, gott folk. Hejdå.